Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Idag presenterar HV71s valberedning sitt förslag till styrelse 24-25 och föreslagen ordförande är Anna-Lena Isaksson. Anna-Lena, din första sportfråga, hur känns det där? Ja, men det är enormt hedrande att valberedningen har lagt fram mig som förslag. Också hedrande att vara första kvinnan att bli föreslagen ordförande i HV71. Men självklart också med stor respekt och ödmjukhet, för jag vet att det finns väldigt många goda krafter i HV71 och att få bli en del av det. Vi ska komma in strax på lite grann vem du är, men först Anders, du är ordförande i valberedningen. Vad är det som har gjort att ni har fastnat för Anna-Lena? Ja, alltså först och främst så har vi ju jobbat under hela säsongen. Jag kanske ska understryka det lite grann hur valberedningen jobbar. Våran säsong börjar när hockeysäsongen börjar, kan man säga. Och då så när vi börjar våra första möten, då har vi ju som i år, då har vi en namnbank som vi bollar lite grann med. Och man frågar på nytt kanske kandidater, är ni beredda att ställa upp? Och så kanske man märker att tid och engagemanget kanske inte är där på plats, och så sorterar man på det sättet. Och sen får vi ju en massa olika förslag naturligtvis från medlemmar, från sponsorer och alla som är engagerade i HV. Och Anna-Lena kom upp relativt tidigt, så det var en av våra första träffar som vi hade i valberedningen. Och vi kände rätt så omgående att hon uppfyller de kriterierna till fullo nästan, skulle jag vilja säga, som vi har med oss när det gäller i det här fallet då en ordförandepost. Så var det. Och vad är det för typ av kriterier? Alltså det är ju ordning och reda, man ska ha förmåga att leda ett strategiarbete, men man ska också ha förmåga att ta de korta, snabba frågorna. Det är ju viktigt. Och sen så har man ju en roll att man ska kunna ha ett bra samarbete med vår klubbdirektör och möjliggöra för honom att han ska kunna genomdriva styrelsens beslut på ett bra sätt. Anna-Lena, den dialogen du har haft med valberedningen då, hur har den varit? Ja, men den har varit kontinuerlig sedan jag tror årsskiftet ungefär. Vi hade första kontakten, både med fysiska möten, vi har haft mängd telefonsamtal, intervjuer, referenstagning och så vidare. Och naturligtvis med träff med andra intressenter inom HV71, bland annat då Rickard som klubbdirektör. Vi ska gå in lite grann på vem du är då, Anna-Lena. Du är ju jurist i eget bolag, men berätta lite mer om din bakgrund och vem du är. Ja. Jag är ursprungligen från Nässjö, har gjort en period i Stockholm och flyttade till Jönköping 2007. Och en del i det då var HV hade väldigt, väldigt stor betydelse för oss som familj när vi flyttade hit. Man kände gemenskapen, passionen och familjens hockeyintresse där blev ju bara än mer tydligare från 2007. Jag har en bakgrund både som advokat och som bolagsjurist, bland annat på Husqvarna AB. Och nu driver jag då en egen verksamhet med ungefär 20-talet anställda inom juridisk rådgivning. Så jag är den här märkliga kombon av att vara jurist och entreprenör i samma person då. Och privat så är jag gift med Niklas och sen har vi 2 myndiga söner, så att jag har inte så mycket att säga till om längre där. Men det är hockeyintresse i familjen i alla fall? Absolut. Jag brukar säga det att familjens humör styrs av hur HV71 presterar på isen. Det kan väl skriva under på, Anders? Absolut. Och jag vill bara göra ett tillägg där. När vi har kommit så långt som man har haft de första intervjuerna med Anna-Lena i det här fallet då, så följer vi ju naturligtvis upp det med referenser och så vidare. Och jag vill understryka det att alla de referenser som vi har tagit på Anna-Lena, så är det 100% positivt. Va? Och det har ju gjort oss väldigt starka i det beslutet att lägga fram Anna-Lena som ordförandekandidat i det här fallet. Vad är det som lockar med den här utmaningen då, Anna-Lena? Att bli ordförande för HV71 som är ett väldigt starkt varumärke i hela regionen egentligen. Vad skulle du säga? Ja.
Men precis som så många andra så har man ju åsikter på HV71 från utsidan. Och då tycker jag att får man frågan om möjligheten att vara med och gå in och påverka och driva en förändringsresa, då ska man göra det och ta den chansen. Så att det är den här förändringsresan framåt som driver mig och den utmaning som jag lockas väldigt mycket av då. Jag kände också att jag hade den erfarenheten som valberedningen efterfrågade. Så där kände jag inte att jag darrade på manschetten att gå in i det. Sen betyder ju HV71 väldigt mycket för väldigt många i bygden. Och där kan jag känna att jag kan ge tillbaka lite från när vi flyttade hit och vad det betydde för oss då. Mm. För din bakgrund, du var inte inne på det så mycket, men du har stor erfarenhet av styrelseuppdrag sedan innan också. Nej, men jag har jobbat som styrelseledamot i ett flertal olika bolag. Allt från försäkringsbolag och nu är jag styrelseledamot i Science Park i Jönköping bland annat. Och kommer precis från ett ordförandeuppdrag för Styrelseakademin i Jönköpings län som jag har lämnat och börjar väl sakna att ha ett uppdrag av den här digniteten. Mm. Du, om man tittar lite grann på din syn då, på HV71 som kommer utifrån nu då, Anna-Lena. HV har ju gått igenom lite tuffa tider på senaste åren. Hur är din syn på när du har sett på HV71 utifrån? Ja. Nu har jag också fått förmånen att intervjua många personer internt och det jag ser efterfrågas och den uppfattning som jag själv delar att man behöver bygga en trygghet och stabilitet i föreningen, få lite arbetsro, hitta en struktur men framförallt en tydlighet. Jag står mycket för tydligheten. Vem gör vad och vem ansvarar för vad? För det är först därmed det kan komma någon form av liksom ansvarsutkrävande i andra änden sen. Så att skapa arbetsro och struktur, det är det som jag kommer driva väldigt mycket inom klubben. Mm. Har det varit viktigt, Anders, när ni har tittat på Anna-Lena? Absolut. Det är ju, jag skulle kunna repetera alltihopa det du säger, Anna-Lena, men vi har också märkt att en egenskap som jag tror är väldigt viktig, är alltid viktig, men kanske allra helst nu när vi går in i en ny säsong och så vidare, att Anna-Lena är en väldigt god lyssnare. Och den egenskap som är viktig. Och sen har vi ju stämt av, alltså Anna-Lena har ju träffat vår KD nu och du har träffat sittande styrelse och så vidare. Så vi har ju känt av att det finns en bra kemi också och den är ju också väldigt viktig naturligtvis. Mm. Anders är inne på att du är en god lyssnare. Om man tittar på ditt ledarskap lite grann, Anna-Lena, vad kännetecknar ditt ledarskap skulle du säga? Nej, men det är egentligen på så vis två delar som verkligen går hand i hand. Att vara inlyssnande, låta folk komma till tals, de som är berörda av frågan. Och lyssna in och ta in alla synpunkter. Men sen också att vara tydlig när man väl fattar ett beslut. Och där räds jag aldrig att fatta ett beslut. Jag kan ta beslut och jag kan erkänna sen att det har blivit fel beslut. Sen är vi en hel styrelse som fattar beslut tillsammans. Det är inte jag ensam och det känns väldigt bra för det blir en bra dynamik, en bra grupp. Det är också ett lag som ska byggas i styrelsearbetet som valberedningen lägger otroligt mycket tid på. Så den kombon tror jag är det som kännetecknar mig som ledare. Mm. Vad tror du är skillnaden då att vara styrelseledamot i en förening som HV71 jämfört med att sitta i ett bolag? Jag tänker att det krävs att man är ännu mer tentakler ute. Man är medlemsägd så att säga. Har man inte medlemmarna med sig så blir det väldigt tufft. Och tänka att vi ska driva förändring men takten på den förändringen får anpassas efter vad föreningen och medlemmarna är mogna för. Och då krävs det att man lyssnar. Så att det kommer jag att göra. Mm. Anders, det här är inte den enda förändringen som ni gör i styrelsen till nästa år. Christer Ljungberg föreslås som ny ledamot och ni utökar styrelsen med en ledamot också. Berätta lite grann, hur är tanken bakom det här? Alltså, det har ju diskuterats de senaste åren. En sak är att vi har försökt att hålla numerären i styrelsen begränsad. Den har nu de sista åren varit 6 personer. Det är för att göra styrelsearbetet lite mer snabbfotat och så vidare. Och så vidare. Men vi har också fått önskemål genom åren från medlemmar och även sponsorer och alla som är berörda inom HV att det saknas vissa saker. Det här med föreningskänslan och så vidare, det är en bit och lite grann kanske av hockeykompetensen i själva styrelsen. Nu är det inte meningen att styrelsen ska sitta och prata hockey. Det har man gjort i och för sig i år av kända skäl. Men i framtiden,
och det är inte bollberedningen som bestämmer det, men i vilket fall som helst så kände vi att där fattades det en person. Då fick vi fick tips om Christer Ljungberg och vi hade ett snack med honom och vi kände att liksom, där är rätt person och utöka numerären med. Vi har haft x antal samtal, bara sista 1,5 veckan egentligen. Och det landade väldigt positivt, både hos Christer, valberedningen och även när vi har penetrerat det med sittande styrelse. Christer Ljungberg kommer från en riktig hockeyfamilj. Brorsan Thomas har ju spelat länge och varit tränare och pappa Bengt har också varit aktiv i den lokala hockeyn, så det är ju verkligen en hockeyanknytning där. Till 100%. Men det är nog svårt att hitta någon som har hockeyn i sitt DNA på det sättet som Christer har. Anna-Lena, första kvinnan då som HV71 ordförande om du blir vald av medlemmarna på årsmötet. Hur känns det där? Jag uppskattar verkligen att HV tar det steget, för det tycker jag också visar på en framtidsresa. Och det kan man också se för övrigt inom SHL med Växjö Lakers. SHL har också en kvinna som vd. Och jag tror att man behöver jobba med mångfald, inte bara över män och kvinnor utan på andra sätt också för att skapa en dynamik och finnas till för hela den stora medlemsbasen. För mig personligen så är det inte en stor grej, för jag har alltid varit kvinna och går inte runt och tänker på det så på dagarna. Och alltid varit i mansdominerade miljöer, så att för mig personligen är det inte lika stort som jag tror att det kanske är för HV71. Vad säger du, Anders? Nej, det är likadant där. Jag menar, det är viktigt att understryka. Vi har inte tagit in Anna-Lena på någon form av kvotering, utan vi har gått efter egenskaper och den kravspiss som vi har haft från början. Och sen så att nu då råkar bli en kvinna, det ser vi som en ren bonus. Vi tror också att det kommer ge rätt signaler 2024 att vi kommer få en kvinnlig ordförande. Så det känns väldigt bra. Anna-Lena, om vi ska sy ihop det här lite, vad är det som gör att du är rätt för det här uppdraget, tror du? Och vad vill du liksom starta med om du blir vald av medlemmarna som ordförande i HV71? Men jag ser att det finns ett behov av att samlas kring ett fundamenta och gärna innan säsongen börjar. Att man lägger en bra grund med en långsiktig strategi vart man ska. Sen tempot på hur snabbt det går med att förverkliga den strategin, det är en annan femma. Men jag tror att såväl ledning som styrelse måste gå in med samma ingång in i säsongen. Och gärna göra det innan säsongen kommer igång också. För sen så kommer vi behöva fatta snabba beslut och man kommer vara mer liksom i det operativa. Och sen också sätta strukturen bra på plats. Vem gör vad? Vem uttalar sig om vilka frågor? Att ge Rickard och övriga ledningen rätt förutsättningar att lyckas i sina uppdrag. Och det går ju från ungdom, junior, dam och herr naturligtvis. Så fokus på hela föreningen. Härligt. Tack Anna-Lena, tack Anders. Idag har vi alltså berättat att Anna-Lena Isaksson blir valberedningens förslag på ny ordförande i HV71 och årsmötet äger rum den 19 juni klockan 18.00 här i Husqvarna Garden. Välkomna dit alla medlemmar. Idag tackar vi för oss.